Den fria andens paradmarsch beskriver ett önskvärt tillstånd hos den svenska befolkningen. Vi har nu kommit så långt bort ifrån det tillståndet att pendeln har börjat svänga tillbaka. Och den faller allt snabbare dit det lutar. Vi har onsdag den 7 oktober. Och minsann, nu är det dags för ett ordentligt onsdagsmys. Ja, och det händer en enorm massa saker runt omkring oss. Det kan ingen missa. Många saker är märkliga, kan man tycka, när man betraktar dem. Och förefaller vara nästan direkt kontraproduktiva mot det som uppges vara syfte, eller kan uppfattas vara syftet med de här signalerna. Och det är naturligtvis så att när det här har vänt och det börjar svänga, så börjar det här, så att säga, märkas i Sverige, som har en, så att säga, institutionaliserad korruption som inte motsvaras av något annat land på jorden. Och man kan väl säga så här, att när det springer runt en massor med av skyldiga på gatorna, säger två personer, och det här är liksom inte vilka som helst. Det är för en ifrån den berömda eller ökända, ska man väl säga, svenska ekobrottsmyndigheten, den så framgångsrika, tillsammans med en före detta informationsansvarig från Försvarsmakten, alltså en opinionsbildare för försvarets räkning. Och när såna här två personer, eller två såna här personer, uttalar sig gemensamt, då finns det en strategisk tanke med att förstärka budskapet. Ungefär som Wilhelm Magrell och Jan Josefsson i kombination. När man, så att säga, dessutom skjuter så uppenbart över mål, alltså ungefär som man har en artillerigruppering med tre pjäser och två av pjäserna skjuter helt åt helvete, när i sådana fall skulle det gälla då att själva ingångsvärdena för den här grupperingen var fel. Det är ju det som är helt givet då. Men hur som helst, det är i alla fall klart att nu rör det på sig inne i Stockholmsbyråkratin big time. Och som vanligt så tackar vi så hjärtligt för ert benägna bistånd i form av att följa YouTube-kanalen, be era vänner och bekanta prenumerera, dela och så vidare, följa Facebook-sidor, till exempel min Facebook-sida, och skaffa fler vänner, för det går inte längre att skaffa följare. Så nu, ja, så. Och naturligtvis ert fina stöd på Swish och Patreon i form av gåvor och bidrag. Och inte minst att ni även fördjupar er, och det syns att det är väldigt många som använder karlnorberg.se som, så att säga, en liten sökmotor. Där hittar man massa speciella saker då i fråga om det här med svenska samhället och vad som där tilldrar sig. Ja, vi har väl en hel del att gå igenom idag, kan man väl säga. Och som vi har sagt en miljon gånger eller så där kanske, så ja, Sverige sitter ju där vi sitter i de här sammanhangen. Det är någonting som den svenska befolkningen har att ta till sig. Men lyssna gärna på den här texten av Evert Taube om Fritjof Anderssons paradmarsch. Det finns en del tänkvärda delar i det där, faktiskt. Och även en del historiska aspekter som man kan faktiskt konstatera att han visste vad han snackade om. Och det kan vara lite intressant det här med, nu säger ju folk att de är så pigga på svensk kultur, men de delar som faktiskt är någonting att vårda och, så att säga, bevara, de är man inte så särskilt väl bevandrad i. Och
Och man kan väl inte säga så här att Karl Gerhards texter och Evert Taubes texter eller vad Vilhelm Moberg skrev är någonting som, ja, den svenska befolkningen har fyllt hjärnorna med i någon särskilt tillräcklig omfattning. Så kan vi väl vara hyggliga och uttrycka den saken. Och ja, stiftelser och skatteparadis är naturligtvis som alla såna här dumma grejer från Axel Oxenstiernas tidevarv någonting som Sverige är världsbäst på. Världens äldsta bolag till exempel, Stora Kopparberg, vi kan ju börja där och så vidare. Och sen kommer Stockholmsbyråkratin och allt det här. Och stiftelser och skatteparadis kombinerat som tvättmaskin för pengar. Ja, det är ju vad det är. Och det visar sig att Nobelstiftelsen i Norge, den här ordföranden där, han har träffat Bill Gates och Jeffrey Epstein mer än vad han har erkänt, har det framkommit nu. Och Epsteins kopplingar till Handelshögskolan och Barbro Enbom och Barbros Finest och så vidare och så vidare. De är vad de är, helt enkelt. Det är så inte så mycket att egentligen prata om på så vis. Och det är ju märkligt då, som sagt, att han förnekar det här på det sättet han gör. Men vad ska han annars göra, Karn? Det är ju inte mer än så. Det blev lite tokigt det här för deras vidkommande och utifrån vad de hade för värdegrund för sina göranden och låtande, helt enkelt. Och det är klart, de här stiftelserna är ju praktiska om man ska tvätta pengar. Så är det ju, givetvis. Och det är väl inte sådär många skattemyndigheter direkt som kan tänka sig att ta tag i Nobelstiftelsen. Det skulle ju bli lite, så att säga, opinionsbildningsmässig backlash där om man gjorde bort sig, helt enkelt. Så det aktar man sig för. Dessutom är de här institutionerna till för att förtroendemässigt upprätthålla den här samhällsstrukturen i vilken då Nobelstiftelsen ingår. Så det är ju naturligtvis lite kontraproduktivt av skattemyndigheten att tänka på någon sån grej. Och ja, vi konstaterade ju här för ett antal dagar sedan att Donald Trump insjuknade i kronvirus eller corona eller covid-19 eller vad man ska kalla det, som Donald Trump själv uttrycker saken. Och det här är en fråga för världen som han kämpar för också, sa han också. Hur han nu tänkte sig man skulle tolka det. Och han i alla fall fick då lite andnöd och åkte in på det här Walter Reed sjukhuset, ett militärt sjukhus. Och där blev han behandlad då i det här. Och ja, vad ska man säga? Eva Hamilton har ju uttryckt att det finns ingen som är så impopulär på jordklotet som Donald Trump. Det ska väl möjligen vara Eva Hamilton. Och alltså, jag har faktiskt fått påtalat för mig vad man borde göra med henne. Både i, och det var ingenting jag tyckte var någon lämplig idé att göra, ska jag tillägga då. Och hon uttrycker sig som hon gör, om hon får ändå anses vara en, så att säga, representant för det svenska etablissemanget. Och ja, i Sverige finns det en sorts konsensus om att Trump är en farlig och en idiot. Ingen gillar ju Trump i Sverige, säger Emma Hamilton då, och resonerar om svårigheter med att förstå varför så många amerikaner stödde honom. Ja, Hamilton menar att det kunde bero på skattesänkningar. Ja, vad ska man säga? Men det låter lite som, nästan, det låter som en partsinlaga, skulle man kunna säga nästan. Mm. Och Eva Hamilton är ju då, vad man kan säga, inte särskilt moraliskt tillräknelig. Så har vi återigen uttryckt oss hovsamt och vänligt. Det är inte bättre på den andra. Alltså, ja, okej. Ja, han Wolodarski i alla fall, han har naturligtvis sin fulla rätt att uppleva vad han tycker är lämpligt att uppleva. Och ja, men hans uttryck om Donald Trump, det är ju, ja, det är vad det är, helt enkelt. Och ja, vi ska väl inte chikanera, ja, Peter Wolodarskis, ja, så att säga, själsliga dvärgvuxenhet. Det ska vi inte göra. Men vi kan väl i alla fall säga att det är lite tragiskt att konstatera
hur blind en människa kan bli när den styrs av sina känslor. Det är rätt så trist att konstatera faktiskt. Och den rädsla som sådana människor upplever, den är naturligtvis helt enorm nu. Från att ha varit en hyllad samhällspelare till att vara en rädd liten mus under sängen som är rädd för varenda dammtuss som kommer virblande. Det är en viss själslig omställning helt enkelt. Och jag tror att man får ta det i lite beaktande och när man så att säga kommunicera med den här typen av människor. Det är liksom inte så att det går inte särskilt bra nu för den så att säga statsförvaltning som är styrd av Stockholms byråkrati och den djupa staten i det här. Det går riktigt, riktigt dåligt och det kommer inte bli bättre och då kommer inte den här känslostyrningen och känslopåslaget, det kommer alltså inte att minska. Det kommer att bli ännu mer skygglappar på. Perspektivet kommer att bli ännu snävare. Till slut blir det ett cyklop, kan man säga. Ja, enögt var aforismen för det då. Och vi tar lite kuriosa som vi tycker är lite intressant. Eller riktigt sant, det är helt centralt för att fatta vad det här handlar om helt enkelt. Xi Jinping har naturligtvis svenska kopplingar. Vi tog upp det här och det tragiska är att det här är öppna uppgifter. Det är faktiskt bara en Google-sökning bort. Och följa tråden helt enkelt. Och ja, Sveriges, eller så att säga, den tidiga ambassadören i Sverige då, från Kina, Geng Biao, är naturligtvis en mentor till Xi Jinping som har haft en enorm insikt i hur den djupa statens struktur ser ut i Kina och vilka element som så att säga tillhör den vita draken, alltså de finansfamiljer i Kina som har så att säga funnits kvar sen de ostindiska kompaniernas dagar. Ja, stora delar, lite utspädning är det naturligtvis som är. Inte i Sverige, här har vi ingen utspädning, här har vi konsolidering i den delen sådär. Det har bara dragit ihop sig till Arsenalsgatan alltihop hela tiden och det, ja, det är vad det är helt enkelt. Ja, men hur som helst, det är som vanligt, det är inte så mycket att be för Xi Jinping. Kopplingar till Sverige, det är ju, man kan säga så här att han, ja, när de skulle arrestera Fyras gäng och såna här grejer, den här svenska ambassadören då som umgicks och frotterade sig med Jan Myrdal här då, hur mycket som helst. Och det är bara en Google-sökning bort det också, så det är inte så här jättekonstigt. Det var alltså hur influenserna har gått i den här kommunistdiktaturs- eller kulissetableringen. Det kommer man bara på hur trissan ska dras, så är det inte särskilt svårt och får hon att snurra, om vi säger som så. Det är samma namn som vanligt nämligen. Hela tiden, det är ingen skillnad. Och den här trevliga ambassadören, han blev då, för att sammanfatta det kan man säga så här. 81 blev han försvarsminister och statsråd följande år. 83 blev han viceordförande i nationella folkkongressen, stående utskott. Och 1985 installerades av XE-växlarna i Kina. Då kan man väl säga så här att om han inte var kanske jordens mest obegåvade försvarsminister, så är det svårt att förstå varför han gav bort kontrollen över landets telekominfrastruktur till Arsenalsgatan 8. Det är ju jättesvårt att förstå helt enkelt. Det är snudd på omöjligt. Ja, det kan väl inte vara på så många sätt, för dum det är han inte helt säkert. Så det är väl inte egentligen så mycket att diskutera. Och så här finns det liksom hur mycket som helst. Och det tar inget slut helt enkelt. Det är bara, allt är så här. Och ja, vi kan väl konstatera det gäller de här HBQT-idéerna som finns för att separera oss, indela och så vidare. Så har det gått så långt i Belgien att man har då utsett en transgender, alltså transperson, som minister. Och det är ju lite speciellt. Det där med genus är ju en indelning som
är mer biologisk än social då, så att säga. Och all den stunden börjar användas i sociala sammanhang, då är det naturligtvis, det är inte särskilt lyckat, va? Men att så att säga behandla en gubbe för livmodercancer, det är väl kanske lite halvbeige sådär. Alltså, när ska sunt förnuft sluta råda och så vidare? Man måste faktiskt tänka efter lite också. Så här, det blir lätt fel här nu annars. Alltså. Och vi har sagt det här väldigt länge. Det här med underrättelsetjänsterna, och det ser ut att vara en fråga som aktualiseras med en jävla fart just nu alltså. Och vi har sagt så här att man kanske ska ställa sig frågan vad man ska med de här kolosserna till egentligen. Vad fyller de för syfte egentligen? Vad de säger att de har för syfte, det är helt säkert att de gör, säger någonting i alla fall. Men vad de egentligen har för syfte i verkligheten, det går lätt överstyr när allting är hemligt och sådana här organisationer börjar växa av sig själv och gå bakom ryggen på samhället. Och det gör man naturligtvis i skydd av sekretessen då hela tiden. Och de här blir naturligtvis med tiden helt okontrollerbara. Det ligger i sakens egen natur. Och det här måste exponeras. Och det är vad som vi ser nu faktiskt sker i omvärlden. Inte i Sverige, naturligtvis inte. Men i omvärlden ser vi det tydligt. Det är alltså så att man håller på att exponera de här delarna så att folk förstår att den här typen av verksamhet som underrättelsetjänsterna bedriver, det är någonting som alltså drivs av egen nytta i grund och botten. Det drivs inte av någon slags idealism. Och därför har vi nu hamnat i den situationen när nu underrättelsetjänster finansierar terrorister, spionerar på den egna befolkningen, begår brott på en skala som är helt sinnessjuk. Det är narkotikasmuggling på nivåer som inte liknar någonting. Man utrustar kriminella med teknisk utrustning för att ha en möjlighet att klara sig undan den här övervakningsapparaten. Och det klarar sig ändå naturligtvis inte undan, men det ska i alla fall ge sken av att finnas en möjlig förklaring. Och det här är liksom någonting som människor måste börja ta till sig nu. Har man inte upptäckt att underrättelsetjänsterna ljuger vid det här laget? Och om de nu samverkar i ett kollektiv över alla länder och dessutom har de samma telekominfrastruktur att tillgå allihopa med de här transmissionerna eller växlarna som i sin tur möjliggör den här avlyssningen. Och dessutom kan man säga så här, en inte obetydlig del av jordens linjedragning kontrolleras också från samma adress. Så det är vad det är då. Alltid. Och om man anklagar Ryssland för att lägga avtappningar på de här kablarna, så ja, då gör man ju det naturligtvis. Men det kan man ju också säga så här. Det beror väl i så fall på att man är medveten på möjligheten om att göra sådana här saker. Det kan vi väl inte se så mycket om. Nu har det gått så långt så Devin Nunes har tröttnat på att höra mitt tjat i det här. Här på mysen, så han tar tag i saken och säger i söndags morse hos Maria Bartiromo. Nej, om de inte ställer upp på de krav vi ställer helt enkelt, då är det kanske dags att lägga ner de här underrättelsetjänsterna. Och det är väl ungefär det vi har påpekat och antytt här under lång, lång tid. Att det här är någonting som måste vara under transparent kontroll. I USA till exempel, där har man ju så här tillsynskommittéer på de här. Och här har vi väl möjligtvis något namn eller någon formell del som ska sköta det. Men det är ju ingenting som händer naturligtvis på det sättet. Det går inte ens att tänka, hur ska den komma, alltså
vederbörande kontrollinstansgubbar, de kommer ju vara så avlyssnade innan de har kommit utanför dörren, så att det, nej, det går inte helt enkelt. Som sagt, i andra länder, fine, men ja, här är det vad det är. Kort sagt, vi har vår kära utrikesminister Ann Linde, hon har varit i Georgien då förra veckan, och ja, man pratar då om att Georgien har fiberoptiska förbindelser med världen, och ja, vilka är det som sagt som håller på med den typen av verksamhet? Ja, men georgiska regeringen vill begränsa sig det här på det sättet att man ska tillsätta en tillsynsman då på varje enhet som man ska säga kan korrumperas, eller i alla fall så centralt i kedjan som man kan upptäcka korruption i olika grenverk. Och det är naturligtvis någonting som Ann Linde måste intervenera emot, så hon, ja, hon åker ner dit för att prata med vederbörande politiker om det här. Och ja, vad ska man säga, det är vad det är, och det är så uppenbart nu att beskylla omvärlden för avlyssning när det är den beskyllande parten som har pysslat med exploatering av omvärlden i flera hundra år. Jag vet inte om det är ens värt att ta på allvar snart. Och det är ju det här ska drivas till. Att folk faktiskt ser att det här är ju för fan ett dåligt skämt. Skam på oss själva som har gått på det här. Riktigt jävla skämmestam med fan. Så är det. Och i det, så att säga, lite mera skällande tonfallet, så kan man ju säga att det är glädjande att se att ni faktiskt, eller så många som faktiskt vaknat ordentligt nu och börjar förstå att det är inte riktigt så enkelt som att bara peka på någonting som någon håller fram. Det är den här, skyll på den här. Det är inte riktigt så enkelt. Det finns planering bakom det här. Alltså, det finns strategisk planering när det gäller opinionsbildningsmässig påverkan. Det är liksom inga idioter som sitter och leker. Och det är riktigt svenskt att tro att själv vara mer intelligent än alla i den valda församlingen. Det är typiskt svenskt. Det är inget vidare. Det är det som gör att den här självbildsrevisionen kommer att bli rätt bitter. Det är klart, har man trott att man är smartare än precis hela landet själv, ja, då blir det ju rätt långt fall att konstatera att det inte var riktigt på det viset. Det kanske inte ens var riktigt nära heller. Men det är ju i alla fall många, till exempel ser ju direkt när Sverigedemokraterna kör det här med engångsbidrag till alla medborgare. Jag menar, det är ju liksom inte att ta tveka eller ta miste på i kommentatorsfälten vad folk tycker. Det är ju liksom inget snack. Men att så att säga göra någonting åt ja, den globala entitet eller familj som etablerar såna här konflikter och så att säga på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är inte att tänka på för Sverigedemokraterna. Och sen om man lägger på då att det här systemet är faktiskt skuldmättat och så att säga medborgarlön, eller om du kallar det då engångsbidrag, eller namnet spelar ju en mindre roll för vad det är för någonting, och det är en given mängd valutaenheter, och den här valutan den består av räntebelastad skuld, punkt slut. Det för implicit med sig en massa olika konsekvenser, till exempel att det här systemet blir skuldmättat och så vidare, och banksystemet är vad det är i och med detta. Ja, det adresseras inte en enda gång någonsin. Och det här har alltså geopolitiska konsekvenser dessutom. Och det här börjar folk förstå. Att det är ju fan helt oseriöst liksom. Och sitta där och pilla med den här jävla migrationsfrågan. Det är ju en konsekvens av en konsekvens av en konsekvens. Tar vi inte bort kärnan på det här, då kan vi liksom... De hittar på ett nytt sätt då i så fall bara. Som inte kommer gynna befolkningen heller. Helt säkert.
Det är befolkningens bekostnad som gäller som målsättning här. Det är vad som är frågan. Ingenting annat. Och ja, det är bara, eller var naturligtvis enkelt eller snabbt att konstatera att Donald Trump, han kände sig lite kurant på han såg det gamla militärsjukhuset från insidan. Så började han känna sig friskare helt enkelt. Och ja, det går ju inte så bra för skräcksensationsindustrin om det förhåller sig på det viset. Vad då åka in där 74 bast liksom och bara pigna på sig. Det duger tamme för han inte alltså. Och ja, de så att säga trumpeterna, de började skalla tämligen omgående, men man får väl dra det med i liknelsen med Jerikos murar antar jag då, för de blåser ner murarna själv nu. Det bara är så helt enkelt. Och tur var det väl då att man hade då väldigt lovande blandning med antikroppar som man gav till Donald Trump som tillfrisknas, som man vet inte vad, han kände sig 20 år yngre och så vidare. Måhända, men det vi kan också så att säga svar på tal dessutom. Naturligtvis, det drog man direkt till att han måste vara josad, alltså, eller, ja, de har tryckt igen hormoner eller steroider då. Ja, och det är klart att ja, vi trodde faktiskt i vår enfall att det skulle falla då, den lotten skulle falla på Tom Fitton som faktiskt uppenbart tränar sådär, va? Och då tänkte vi så här, och han skulle bli då i nionde, eller i den här ja, den, ja, begär ut då offentliga handlingar då, som de granskar de här, och man kan avsätta domar även i andra sammanhang. Och det är ju naturligtvis en juridiskt märkvärdig person helt enkelt, och i rättssystemet alltså så. Ja, och han är ju lite krallig sådär. Ja, och ja, han löper ju märket, och han kom, vi trodde direkt att han skulle, när, i och med den här utnämningen då, eller så att säga förslaget från Donald Trump, så trodde vi helt säkert att han skulle få det. Och det är möjligt att de hörde de små tongångarna så här, för de bytte snabbt fot i alla fall. Och ja, vad fan ska man säga? Det blev Donald Trump, va, som hade fått huggis här i sig. Det var bara så. Helt enkelt. Och ja, det rullar lite lutar som sagt, och folk blir faktiskt mer och mer medvetna efterhand. Och en intressant grej som kom i det här sammanhanget, för det är ju som sagt, det är ju banker, det är penningtvätt, det är spelbolag, det är skatteparadis, det är pedofilhärver, det är underrättelsetjänster i ett stort kluster som interagerar hela tiden. Och det här sker alltså i parallella förlopp i sekvenser så här över tid, för att bilda synergieffekter hela tiden, för att kunna få opinionen med sig. För som alltid, det är så att har man opinionen med sig, ja, då kan man göra vad man vill. Har man ingen opinion med sig, då är det svårt att göra så mycket alls faktiskt. Så enkelt är det. Och när då SEC, då med Security Exchange Committee, som vi har pratat om, då bestämmer sig för att börja påföra personligt ansvar för verkställande delar av ett företag, då har vi kommit en bit på vägen helt säkert. Helt säkert. Och det innebär alltså att det kan bli personliga rättsliga påföljder för de här individerna om bolag gör olika saker. Själva finessen med bolag är att ingen person, fysisk person, ska behöva ta ansvar egentligen, utan det ska ju hamna på den juridiska personen så att säga. I så motto. Och det är inte utan att vi får intrycket av att man har sikte på någonting i det här. Och i det ska man väl säga så här också, att det har vi sagt i hur länge som helst, att de här globala entiteterna, det måste bli nationella ansvar på deras verksamhet. Och därför så kommer det inte bli någon annan möjlighet, lämnas någon annan möjlighet än att ha så att säga statligt ägande i de här sammanhangen när det gäller infrastruktur och samhällsnytta. Det kommer aldrig kunna hållas som enskild nytta, det går inte. Det kommer att korrumpera och växa i korruption.
i så fall. Så det går inte, och vi tog oss friheten att publicera den här av Marcus och Jakobs göranden och låtanden. Och det är väl inte mycket att säga om att så kan inte omvärlden ha det, helt enkelt. Och därmed kan inte vi ha det heller här i Sverige. Och meningen med Donald Trumps sjukhusvistelse, huruvida han verkligen var smittad eller inte, kan vi väl möjligen nämna därhen. Men det opinionsbildningsmässiga tricket i det här, det var alltså att fånga den andra vågen och så att säga se till att det här inte kunde bli något jävla nedstängningskaos. Man tar den opinionsbildningsmässiga loven eller problemformuleringen ifrån den djupa staten i det läget. Och det blir ju naturligtvis ett jävla väsen som en konsekvens eller en följd av den manövern alltså. De vill alltså inte helt enkelt tro att det är sant alltså. De skriker otidigheter så det liknar ingenting, men det tog ju några dygn ifrån den här sjukhusvistelsen till att det här så att säga fick full effekt, och så vi kommer tillbaka det, så är vi snart framme. Och ja, det här Sampo som vill avyttra Nordea kan vi börja i penningtvätt ändan, och det är väl någonting som ligger i farans riktning som en konsekvens av det då, att det här kommer att köpas in av svenska staten faktiskt. Och men det kommer nog att dröja lite. Det vore ju i sådana fall en smakfull lösning att svenska staten köpte in Nordea, och sen kommer smällen med penningtvätten, och den kommer ju drabba Swedbank och SEB hårdast. Och eftersom staten är egen bank så måste de ju i alla fall åtminstone i konkurrenshänseende tycka det är jättebra om det drabbar SEB och Swedbank. Men fine, då kan väl de köpa upp resterna för en billig peng. Ja. Och så vidare. Det skulle man väl kunna tänka sig. Och ja, vi får väl se hur det blir med det. Men vi ska nog inte hålla för uteslutet till någon som har tänkt här nu också, som inte huserar på Arsenalsgatan 8. Det finns en så att säga ganska stark indikationsfauna som tyder på att ja, kartan har just nu bytt utseende som alla orienterar sig efter. Det vill säga pendeln har svängt i det här. Och det kan väl vara så att ja, när det kommer till EU då, så blir det ju liksom jättetråkigt när man så att säga det här bara spricker nu. Och det blir ju fladdrigt så yvigt då, eller så det bara räcker och blir över, va. Och ja, Sverige måste ju sprattla emot, va? Så vi ska ju ha kvar restriktionerna ett år. Och i USA står man och skriker att ni ska inte vara rädda för det här överhuvudtaget, oavsett om det är farligt, men det är inte så farligt liksom. Och ni måste så att säga, det lidandet av att sitta och tro att det här är väldigt farligt, det kommer att bli mycket, mycket större än vad de virologiska effekterna möjligen kan bli. Så det där är ju viktigt att tänka på. Man har ju alltså kommit rätt långt utomlands i förhållande till vad man har gjort här i Sverige. Och ja, det blir ju bara bättre naturligtvis i de här sammanhangen. I Ericssonlandet Ukraina blir det naturligtvis det. Och avlyssningen är den gamla vanliga då också naturligtvis, vilket innebär att underrättelsetjänsten är den gamla vanliga också. Och utrikesdepartementet har också varit det. Huruvida det här är städat och i vilken omfattning, det kan vi faktiskt inte uttala oss om med någon större säkerhet. Men en sak i alla fall säker är att ukrainska myndigheter, så att säga, deras dokumentation om den utredade och sparkade åklagaren, de är nu offentliga i det här. Och det innebär då att ja, Burisma erkänner att man har
mutat Joe Biden och Hunter Biden. Det är naturligtvis ingenting som är jättebra för Joe Bidens presidentkampanj. Som man för övrigt inte är särskilt intresserad längre av hur den går. För nu tänker man försöka vinna valet efter valet genom rättsprocesser. Och det kan man ju tänka sig dra ut lite på tiden. Och jag är inte så där säker på att det är supersmart att försöka den vägen. För högsta domstolen sitter ju trots allt där den sitter. Och med ytterligare en nominerad nu så kommer det ju bli trögt alltså. Och de här rättsliga processerna drar ju ut på tiden. Och tiden är ju trots allt en faktor då som... Jag menar, det kan inte vara någon sak för, så att säga, en slipad juristkader där att hålla liv i de där processerna i, ja, låt säga 20 år eller så. I alla fall så lång tid så alla de andra frågorna har blivit inaktuella. Så det är vad det är, kort sagt. Och skuldmätnaden, den ger ju inte upp bara sådär. Och många kulisser kommer falla, det har vi sagt. Och de gamla vanliga, så har vi ju liksom EU, NATO, bla bla bla, så Israel och sådär. Och de här underkulisserna då, men som är HBQT och religioner och såna här grejer, de är också på styckbänken, helt enkelt. De ska tas isär för att ses vad de är, för vad de är av människor. Och det är man i hög eller full fart med att göra nu. Och det är naturligtvis koordinerat också. Och när israeliska polisen ryker ihop med, så att säga, nedstängningsvägrande människor som kallar sig för judar, det vill säga den ortodoxa delen av judendomen, de som anser att de andra som inte är religiösa, det är inga judar. Och den logiken borde ju nästan alla kunna köpa på något vis, men av någon anledning så vill inte alla riktigt göra det. Och ja, det kan man väl säga så här. Det är talande nog, och speciellt i den här tiden då. Och ja, det är väl ganska så bra att folk får klart för sig att det där missbrukas alltid. Indelningar kommer alltid vara någonting som strävar till en enskild parts fördel. Det är bara så. Det är ju uppenbarligen inte lika då. Man betraktas inte likadant eller som sammanvarande då. Och ja, det är väl när USA får syn på att Ryssland tänker leverera S-400 system till Iran som den militära aspekten eller det militära perspektivet på dem, eller på väldigt många frågor, kommer att aktualiseras på upploppet så. Och ja, det är väl ganska så anmärkningsvärt med det här med kontrollen över telekominfrastruktur i försvarssammanhang. Och det har ju alltid funnits en och samma i alla de här konfliktzonerna och i de, så att säga, delar vanliga eller mer etablerade delarna, där har man ju samägande bolag och så med olika stater som Kina eller Saudiarabien eller sådana här som benämns diktaturer i vår svenska opinionsbildningsmässiga prestitution. Och det kan man ju tycka är lite flagrant eller anmärkningsvärt att inte folk reagerar på det. Att vi hela tiden har liksom kontroll på kraftförsörjning och sådana här saker i sådana länder som vi beskyller för att ha alla möjliga brister och sådär och så vidare. Men saken är ju den att i de här länderna har de här galna diktatorerna, de har alltid varit beroende av den här typen av understöd med sitt utrikesdepartement och sina underrättelsetjänster och sin telekominfrastruktur. Så är det bara. Och det har aldrig varit på något annat vis. Och nu börjar det här brytas, och den här unipolära hegemonin då som har funnits, så New World Order då som har funnits 1946, den börjar alltså krackelera ordentligt, helt enkelt. Och
den djupa staten exponeras i de här delarna då, som säger bankerna och spelverksamheten. Spel är också enorma tvättmaskiner naturligtvis, och därför ligger de ofta på skatteparadis av någon märklig anledning då. Och ja, när man börjar flagga för att man ska ge sig på Turkiet till exempel från något land sådär, och ja, bojkotta hit och dit. Och det är ju också så att de här Turkcell då, det var ju Telia-företag från början där. Och nu tog man de här 10 miljarderna för att dra därifrån fortast möjligt. Men det här är ju liksom inget, man tvättar inte ur det här på 5 minuter. Det här har funnits länge alltså. Riktigt, riktigt länge. Den djupa starten har varit i farten här alltså i 100 år liksom. Så det försvinner inte bara så där. Det är sociala nätverk också som är etablerade i samband med det här. Där så att säga friktionen är enklare att få fortväxt i de här strukturerna. Det är också en kraft som motverkar förändringar. Och det ska man inte glömma bort alltså. Det är, ja, och så vidare. Det är samma som alltid. Och som sagt, Tom Fitton, han ska bli då sån här översiktsgubbe då. Och han är jurist så det är inte det. Men som sagt, vi trodde att han skulle få roliga argument, eller ännu larviga argument emot sig, vad man redan får, eller folk redan får. Och det är väl inget, det här är ju naturligtvis ingenting som så att säga djupa staten skriker lungorna ur sig av glädje över. Han är ju liksom en riktig jävla terrier på det sättet. Han håller på åratal för att få ut ett papper, antingen det är värdelöst eller inte. Bara för att se och konstatera att det är det ena eller det andra. Och då kan han leta sig vidare ut från det sen då. Och det här gör han naturligtvis väldigt bra helt enkelt. Fantastisk insats. Kommer gå till historien och nu säger Lavrov att de här doktorerna på Berlinkliniken, de hittar ingen Novichok. Och det var väl kanske inte så där jävla lyckat om de säger det. Och det är väl kanske svårt att säga sådär, men ryssarna vill ha information om det här, och man så att säga, de vet inte, säger de nu, för om fransmännen och svenskarna utfärdade själva testet, eller de fick de talat om för sig vad resultatet skulle bli av det här testet, eller för svenskarna hade ju inga möjligheter att göra den här analysen överhuvudtaget då, i alla fall för 2 år sedan, och de kan ju inte bara få tillgång till Novichok så där. Det verkar ju jättekonstigt så där. Och vad de gör de där analyserna någonstans överhuvudtaget, det måste väl vara då på den enhet som staten har då för så att säga kemisk och biologisk krigföring, kan man anta då. Där finns det väl labb för sånt, och det labbet ligger för övrigt väldigt nära det här framgångsrika biokemilabbet då i Umeå, men det kommer vi tillbaka till lite senare sådär. Så att det är ju konstigt i alla fall, tycker ryssarna då, att allt hålls hemligt då, så. Och man försöker göra det här till någonting annat än vad det är genom medierna då, för det är uppenbart att det är så. Och det är ju lite sådär man kan tycka, men det måste nästan ändå de här jävla trögskallarna i det här landet förstå, att de ser ju för fan, det är ju som en öppen bok att läsa vad som sker. Jag menar, de tror de bara slutar då utomlands, och sen, och dessutom låter de det här jävla gänget runt Invest och plundra på här då, eller? Men så kommer det ju inte att bli. Såklart inte. Jag menar, det kommer bantas underrättelsetjänster på ett sätt som aldrig har skett i människans historia. Det är helt säkert. Ja. Och så att säga, bolagen som är inblandade i det här, de kommer att styckas. Av det enkla skälet att man måste ha en riskspridning. Det går ju naturligtvis inte att ha en sån under enskild kontroll. Det går knappt att ha en sån under allmän transparent kontroll utan att
löpa en fruktansvärt risk för att korruptionen kommer att äta sig in i den där grejen. Det är bara så, man måste riskfördela här alltså. Det går inte annars, det är farligt för alla, det är farligt för hela världen. Och det här är naturligtvis ingenting som ryssarna kan räkna ut då heller. Nej då, absolut inte. Ja men alltså, det är, nu är det löjligt alltså. Riktigt jävla löjligt är det. Det är fan astöntigt helt enkelt. Och ja, det kommer ju fram då att Hillary Clinton har gjort det ena och det andra för att, så att säga, skuldbelägga Donald Trump för att få bort ljuset från sin e-postserverhantering då, då. Och det här e-postserversystemet byggde bland annat på att Sidney Blumenthal höll på nere med vapenaffärer i Libyen. Och för er som minns, eller oss som minns, så höll ju Trigaud ett väldigt förtjänstfullt förhör med Hillary Clinton angående det här om Sidney Blumenthal. Och där finns det en passage som är intressant att dra sig till minnes just nu. Och det handlar om att Sidney Blumenthal, han får faktiskt inte jobba i Vita huset. Han är tämligen avskydd av, eller illa omtyckt ska vi väl säga, av Barack Obama. Och det är naturligtvis det motsatta förhållandet råder hos Sidney Blumenthal. Det behöver man inte tveka om, nej. Och det här är ju lite intressant. För den här e-posthistorien då, den är ju dessutom Barack Obama med på. Så han vet ju att Sidney Blumenthal är med där. Fast han inte gillar Sidney Blumenthal, för det vet vi också. Eller han också, och Sidney Blumenthal också. För Hillary Clinton försökte få honom anställd i Vita huset, och det gick inte. Och det här förhöret som Craig Audi håller då med Hillary Clinton, det är jättebra att dra sig till minnes nu när det handlar om underrättelsetjänsterna och vad Barack Obama egentligen gör för någonting. Det är viktigt. Man kan säga så här att då höll han ju i alla fall minst god min i elakt spel. Det kan man vara helt säker på. Man kan säga att man till och med kan vara säker på att han visste att han inte skulle rå på den här entiteten som Schumer säger, 6 days from Sunday to get back at you, alltså 6 dagar från söndagen, om ja, gå emot underrättelsetjänsten och angrip dem, så har de kommit efter 6 dagar efter söndag, då är de på dig och gör slut på dig. Ja, det visste Barack Obama också gällde. Helt säkert. Han visste att han aldrig skulle komma åt underrättelsetjänstkollektivet. Möjligen, jag säger inte att det är så på det sättet, utan jag säger flaggar stort för att det är den mest sannolika möjligheten. Jag tror inte han är dum i huvudet på det sättet. Det tror jag inte alls. Han skämtar på ett avmätt och utstuderat sätt som definitivt tillmäter honom andra förmågor än att vara så jävla korkad. Så han ränner i de där rännarbanorna, eller löper i de där rännarbanorna så lättvindigt helt enkelt. Han har en bättre eftertanke i sin humor än vad som ja, möjligen kan existera med hänsyn taget till de här jävla grejerna som började någonstans där vid Benghazi. Och ja, han visste såklart om det här med Hillary Clinton Foundation och så vidare. Det är ju liksom ingen diskussion om det. Och för att vara riktigt säkra på att det här fäster utomlands, och det gör det ju helt säkert, och att det dessutom numera kommer påtryckningar utomlands ifrån genom olika kanaler, det kan vi vara helt säkra på också. Därför att när Breitbart tar upp en sak som att den förra chefen för Sveriges Television, alltså Eva Hamilton, sitter och gapar om att ingen i Sverige tycker om president Trump, då
kan det möjligen synas lite tunt. Första anslaget så här. Det där ser man det först då. Då kanske det liksom... Men eftersom man reagerar i alla fall på det, eller allt fler reagerar på det här, det signalvärdet då i det här, att det är konstigt liksom. Ja. Så vet man, om man tänker efter lite då, så kommer man på att, ja men Breitbart, är inte det med, någonting med Steve Bannon? Och Steve Bannon har i alla fall sagt att han håller ögonen på Sverige av någon anledning sådär. Och det är inte, han, det, i det sammanhanget så är inte det utifrån att han liksom... Ja, tycker att det är en nationell säkerhetsrisk som, eller en amerikansk säkerhetstjänstfråga eller säkerhetsfråga, nationell säkerhetsfråga, och så att säga de här grejerna som Mike Pompeo och Robert O'Brien och Donald Trump, han tar ett annat perspektiv på det här. Men, och ja, han håller ögonen på Sverige och det här hamnar i Breitbart, och det kan man väl säga så här, det säger nog en hel del faktiskt om vad han anser om den svenska, eller det svenska institutionaliserade mediala klimatet, alltså. Hur hjärntvätten går till i det här landet. Det är ju så att det är halva amerikanska befolkningen som uppenbarligen vet sämre än vad svensken i gemen gör. Och svensken i gemen, han är ju känd för sin stora, öppna, medvetna medvetenhet och sitt pigga, nyfikna sätt och sin öppna, själsliga disposition. Glättig, typ. Eller? Nej. Det är ju inte det, va? Och man kan väl säga så här, ja, de själsliga ohälsotalen är vad de är, helt enkelt, av en anledning. Och vi leder ju inte konsumtionen av psykofarmaka för intet då, och antalet psykologer eller psykiatriker per 100 000 människor och sådana grejer. Det är ju bara vad det är. Och ja, det är väl när DN får uttala sig, då är det inte bara Wolodarski, och man försöker förklara ekonomin med att efter pandemin hotar en zombieattack. Allvarligt talat, alltså. Det är som de här så vanliga simpla sakfrågorna som räntekostnader över tiden och tillväxten av räntekostnader och ja, skuldmassa och att, ja, de här grejerna, det är inte så viktigt heller. Det kan man ju skita i liksom. Det, fast vad är det för roll liksom? Vadå liksom? Det kommer zombies liksom. Det blir ekonomisk zombieattack då. Jaha, säger alla, det är zombierna nu igen liksom. Okej, först var det coronan och nu kommer zombierna. Ja, men allvarligt talat, så det börjar inte bli lite kanske sådär. Ja, nej men ja visst, det är ju så jävla dumt så att ja, ja, vi får skratta lite åt det helt enkelt. Vad ska vi göra? Helt enkelt. Och engelsmännen har ju faktiskt, det får man ju säga, deras jävla kolonialväldes fånerier till trots, alltså. De har ju rätt kul humor sådär, alltså. Och Boris Johnson kan ju dra ett skämt och hålla masken. Det är uppenbart, alltså. De inte har hört det. De har ju missat något, alltså. Han är ju fan... Han är snudd på tokrolen mellan varven, sådär. Ja. Han kan hålla masken, helt enkelt. Inte så jag som sitter och flinar varje gång jag säger något roligt. Och inte kan vara kall någon gång, va. Men han... Ja, faktiskt. Han har ett bra sätt, alltså, på det sättet. Och det har Steve Bannon också. De är ganska lika faktiskt på det sättet. Och ja, vad sägs om att man ska införa då, för man, det här med opinionsbildning är vad det är, vad ska jag säga, med reflexiv kontroll, då skjuter man mycket över målet och så får man ju garanterat opinionen emot sig. Och ja, det är klart att när så att säga, ja, lagstiftarna föreslår, då några pigga lagstiftare föreslår att man ska införa fritt mördande då för, ja, i de egna leden då för de här statliga myndigheterna, då det är klart att då kommer ju folk tycka att det verkar väl kanske lite, verkar inte det lite, liksom lite väl mycket, nej, lite kanske då. Jo, men så, va, och det är klart att de ja, vad ska vi säga, när man säger då till exempel att skattemyndigheten då, de här, ja, så att säga, man ska brott som mord, tortyr och sexuellt våld. Och ja, det är ju
lite sådär skattemyndigheten och tullmyndigheten och livsmedelsmyndigheten och spelkommissionen ska vi införa, ska få mörda folk och sådär. Det. Ja, men man tycker då att kanske till och med för svensk borde fatta att fan, det där är fan inte riktigt seriöst alltså. Det låter jävla dumt alltså. Naturligtvis så svarar engelsmännen enkelt då, för de är ju så att säga verserade och så att säga vana att tänka i sådana termer och fulspel och sådana grejer, som svarar: ja, men vi kan ju ändå inte ge våra myndigheter större befogenheter än FBI. Och då kan man ju tycka så här att ja, men fan, vaknar inte någon nu i alla fall, det vet jag inte. Så här, men tyvärr så måste man säga så här, det är inte ens någon i Sverige som skrattar åt det där knappt. Ja, några stycken finns det naturligtvis. Ja, vi brukar ringas lite och gapskratta på kvällarna så här, om de här dumma sakerna faktiskt. Ja. Ja, hur som helst, det är alltså rena skämtet. Och det är ju ett skämt naturligtvis, fast det är allvar också, men det är till för att skapa opinion i en given riktning. Det är alltså inte särskilt lämpligt att livsmedelsmyndigheten ska åka runt och mörda folk under ansvarsfrihet. Det kanske till och med svenskar skulle kunna förstå ibland. Och ja, det blev naturligtvis väldigt fint det här med Uppdrag granskning, och det här kommer ju en sån grej som vi flaggar lite för. Det här är föga trovärdigt alltså, det kan jag ju säga. Det är föga trovärdigt. Alltså det är inte så att opinionsbildningsstrategerna på Sveriges Radio eller så att säga, ja, olika tankesmedier blev helt hjärndöda från dag till annan. Så är det inte. Och man kan väl säga så här att när Uppdrag granskning rekryterar Richard Aschberg, alltså bror till Robert Aschberg, då precis som vi sa från i starten eller inledningen på det här, alltså när man ska ha en extra förstärkning, till exempel man har den här, ja, killen från Ekobrottsmyndigheten, och så har man Staffan Dopping, och så har man, det är ju fortfarande förstärkning, för de säger ju samma sak, så att de är två som säger det är dubbelt så mycket värt och det är dubbelt så trovärdigt då, alltså. Det är ju liksom, så att säga, det är signalvärdet i det där. Det är som så här, men det är ju banala signalvärdet, det är inte sant alltså, så det de säger. Och men sen har man till exempel det här med vad heter han, Josefsson då, på Uppdrag granskning där, och sen har vi då vår kärna fredsforskare Wilma Grell då, som de ska förstärka varandra, för då en professor och liksom och landets stjärnigaste journalist då, och vi har ju med viss emfas hävdat då att det där är en jävla kalanka institution och det är det ju mycket riktigt. Och naturligtvis när man gör en sån här grej då, som man tar in Robert Aschbergs bror, man för någonting kan man i alla fall säga om Robert Aschberg. Han har lyckats med konststycket att reta upp rätt många människor på sig då, i så mått då. Och ja, det där är ju lite tokigt då för Uppdrag gransknings, så att säga, anseende, eftersom associationsargument då i Sverige ändå har så en falsk validitet förvisso, men ändå då. Det är ju så att, ja, det är ju inte så att man har läst jätteofta om att nu slog de ihjäl varandra, jag vill säga, men nu slogs de och bråkade med en bröderna Aschberg. Nej, så är det ju inte, va. Och det talas ju ganska tyst från den sidan om, så att säga, de historiska aspekterna och hur Sveriges roll har sett ut genom historien och vilken roll till exempel familjen Aschberg har spelat i de här sammanhangen då, företrädesvis runt då den ryska revolutionen där och slutet på andra världskriget då. Och ja, det är väl precis vad det är, och många borde kanske tycka till lite grann då, eller tänka efter lite grann då, för Robert Aschberg, han är ordförande i Publicistklubben då. Och det ska ju vara någon kvalitetsstämpel då i de här sammanhangen. Och ja, det är väl vad det är helt enkelt. Det är normen som gäller där alltså. Det är den som sätter åsiktskorridoren där i Publicistklubben då, som gör det medialt. Och det ska man kanske tänka på. Och att man så att säga intecknar sig ännu högre i det här, det är väl kanske inte skitseriöst. Särskilt inte när det kommer upp samtidigt som Breitbart, som är kopplat till Steve Bannon, tar upp det här med
Sveriges Radio eller Sveriges Television var Eva Hamilton, då kommer det här extra jävla dumt. Det är ju nästan som man tror att det görs med vilje från något håll. Och då är det naturligtvis på så sätt också. Det är så att det svenska mediala klimatet är alltså på väg upp i ljuset av verkligheten. Internationellt. Och det är på grund av att den svenska befolkningen är jävligt fel på bollen. Det är inte för att de är mest rätt på bollen som omvärlden börjar ägna sig åt det här nu. Och opinionsbilda kring det här så det ska sippra in i det här landet. För precis som jag har sagt, den här vågen av ökat medvetet medvetande, den kommer att rulla in utifrån. Vid den lägsta punkten och det rullar dit det lutar. Så är det. Och vi ska alltså minnas det att de kommunicerar alltså på ett annat sätt. Kontextuellt och via då omskrivningar och via metaforer. Alltså det krävs lite djupare tankeförmåga eller djupare tänkande. Och om vi då drar oss till minne vår professor i både kanslisvenska för Stockholms byråkratins upprätthållande och riktig svenska för allmänhetens oförstående skull, Erik Welander. Ja, då förstår vi varför det är rakt, kort och enkelt. Skriv riktig svenska. Det är liksom så, bara. Vi skrattar åt helt olika saker i förhållande till vad engelsmännen gör till exempel. I förhållande till Barack Obama. Hans förmåga att dra ett skämt med maskhållning och sådär. Vi har alltså, vi ska tänka på så här. Vi hade pilsnerfilmer i det här landet på 50-talet. Jag menar, de här halka på tårtan-filmerna, de var ju många, många år tidigare i USA. Då hade inte vi någon humorfilm på det sättet av någon anledning. Där lyckades man med en riktig manöver. Den här hjärntvätten sitter djupare och är av mycket mer elakartat sinne liksom. Det är mycket, mycket värre det här. Så, de andra ser det lättare. De har lättare att kliva ur det här med att att tänka fritt i stort men att tänka rätt i större. Det går inte hem där helt enkelt. Det går hem här och ingen annanstans. Och det är väl så att när Telia säljer av inte transmissionen men så att säga kabelverksamheten då. Telia har ju alltså varit så att säga en målvakt för Ericssons verksamhet och speciellt i de regioner där man så att säga löper risk att ertappas för direkta mutor och såna grejer. Då har ju Telia varit det bolag man har använt som bakomliggande då, och så har man haft underbolag då naturligtvis. Och de vill inte stå i det här längre då, säger de, och vill sälja av då de här olika kabelföretagen då som har hand om internetkablarna. Mm. Då kan man tänka så här då, att då ska det hamna på den svenska staten, det vill säga AP-fonderna då. Det kan man väl tycka är fine liksom. Men då ska väl det här kanske hållas under ganska strikt uppsyn då av någon, så att inte de här börjar med vidlyftigheter nu igen alltså. Så, men vi har inte kommit dit än att det är så långt. Men vi kan väl säga så här, att det här hamnar i statlig ägo. Eller AP-fondernas ägo, det är väl så mycket statligt det går då i alla fall. Och det behöver inte vara någonting så att säga dåligt i de här sammanhangen. Det kan faktiskt vara något riktigt, riktigt bra då. Och det kan man väl säga att det är ju skuldmätat
Så är det ju. Och det här ligger alltså i linje med det här Nordea-försäljningen. Om det har gått så här långt eller inte, det är ju liksom ingen som talar om, erkänner öppet. Men det som i alla fall helt säkert är att det kommer fler, så att säga, saker i samma riktning, samma utvecklingsriktning, och de är, så att säga, mer intensiva i sitt skeende. Så är det också. Och naturligtvis, så vi har ju sagt det förr då, 100 gånger, att det kommer flamma lite här och var. Och det flammar ju alltid på platser där man, så att säga, har kontroll över informationsflöden. Man vill ju inte gärna riskera det där med att det tar vägen någonstans som man drabbas av det själv. Det är ju inte så aktuellt liksom. Eftersom man vill ha underrättelsetjänster och telefonerna och, eller telekominfrastrukturen och så. Det vill man ju gärna ha, och sen vill man ju ha då utrikesdepartementet som har kontakt med omvärlden då för det nya statsskicket som ska insättas och så vidare och så vidare. Så, här. Så ja, det har gått 25 år sedan LM Ericsson AB tecknade kontrakt med då Kyrgyz Telekom, Telekom för AXE-telefonväxelutrustning i den centralasiatiska republiken Kirgizistan. Ja, vad fan ska man säga? Det är bara exakt samma sak som vanligt. Det är bara googla Kirgizistan Ericsson. Och sen är det bara att läsa igenom det där. Det är precis som det alltid är. Det är samma som i Vitryssland, det är samma som i Ukraina. Det är precis samma överallt. Syrien till exempel. Det är ingen annan som har varit där inne sen det började bråkas. De var där innan också, men sen har de definitivt inte varit några andra där. Och ja, det är väl lite sådär som vi ska tänka på. Kommer allt snabbare vår väg. Och ja, spelbolag kan användas för penningtvätt. Det är också en märklig grej det där, att om man då utlokaliserar spelbolagen till ett skatteparadis och sen gör man spelet elektroniskt då, liksom, internetbaserat. Då kan man ju säga så här, det går, lär ju gå snabbare och föra stora belopp hit och dit hur lätt som helst. Om man bara har en väg in och väl inne, ja, då är ju saken klar. Helt säkert. Och det ska man väl kanske tänka på. Och när då försäkringsbolag då, som Länsförsäkringar, säger upp spelbolagen då, då kan man väl tänka sig att det är ju ändå lite intressant. För de här penningtvättarna eller penningvaskarna då, de är ju ganska så stora. Och försäkringsbolag som sådana, de ingår ju i ett försäkringskollektiv kan man säga då. Och det här, hela försäkringssystemet bygger på något som heter reassuransmarknad. Och det här är åter, man säljer delar av försäkringen till något annat, så faller det här liksom ut på andra bolag. Så att säga, så hela kollektivet bär en del av varje skadeersättning då. Och principen är så alltså. Och det kan man väl säga så här, närmare en kartellbildning än så, det är nog jävla svårt att komma helt enkelt. Faktiskt. Och dessutom har man en annan liten tjusig effekt med det här försäkringskollektivet då, va. Det är att man kan ha en djävulsk koll på var alla egendomar håller hus någonstans som försäkras. Det är en fantastisk kunskapsbas alltså. Noga räknat den största på jorden. Och det har den djupa staten missat helt. Eller inte. Och så drar vi oss i minnes Stulehuset. Försäkringsbolaget Stule. Ja. Vem som satt där i ledningen. Sven Palme. Och vem som var ordförande för de här internationella samarbetsorganen gällande försäkringsbolag. Och sen tänker vi oss att det fanns underrättelsetjänster inblandade i Stulehuset. Det var fullt med lönndörrar och gångar och skit i den här kåken, ner under marken och ut runt stan. Och det var någon som finansierade någon där. Någon som hette Hambro kanske, via Söderbank i Himmlers fall och direkt till Elaine Maxwells farsa, Robert Maxwell och så vidare.
Det är bara vad det är. Och ja, vad ska man säga? Det är, ser ju inte så där jävla bra ut för svensk vidkommande. Det kan man ju inte påstå. Men man får nog säga så här, det har nog vaskats en hel del stålar. Och att försäkringsbolagen säger upp de här spelbolagen nu, det kan man ju säga så här. Chansen att det inte skulle dyka upp spelbolag i samband med SEC inom en snar framtid, den kan vi helt bortse ifrån. Alltså det kan inte bli något annat. Det kommer. Det är helt osannolikt att det inte här smäller hårt i den ändan. Och det kommer naturligtvis falla in i det här alla gamla vanliga med, och som sagt, Thule, Kåken, Palma och allt det här. Och sen har vi bak till Myrdal och ut i kinesen och så vidare. Och den här kinesen, han, ja, bak till Ericsson då i Kina och så vidare och så vidare och så vidare. Och det är bara så, helt enkelt. Och Assad, han kallar den alltså naturligtvis Erdogan för, ja, huvudinstigerare och initiativtagare till de här konflikten i Nagorno-Karabach. Ja, ja, det är klart. Alltså, han vet att man härskar genom söndring fungerar åt båda hållen, och han spelar sin roll på sin sida och säger att Erdogan är en riktig jävla gris, helt enkelt. Ja. Och det är bara så. Och det här går ut på att de här företagen som gör affärer i de här sammanhangen ska bryta de samarbetena, och det slår hårdast mot den djupa staten, som är den internationella entitet som utgör globalismen. Det är liksom inga länder någonsin som är globala. De har alla fått för sig liksom att USA är en global. Det är liksom inte USA som sådant som är globalistiskt. Det är företagen som kan styra den amerikanska utrikespolitiken. Det är de som är globalisterna. Och det var ju vänligt av Donald Trump att säga att han hade världens främsta globalist eller industrialist med sig när de besökte Vita huset, den svenska delegationen. Och det var liksom inte politikerna som stod en halv meter bakom Jacob Wallenberg. Som Donald Trump pratade om. Han visste precis vad det där var för någonting. Det var bara en sån där. Det var ingen annan. Så det var tydligt så det räcker. Och ja, Erdogan och Bashar al-Assad, de spelar det spel de måste göra. Och man får väl säga så här, det här med online-spelet och den reklam och den marknadsföring som görs här. De här nivåerna måste hållas uppe, därför att det är med ganska stor sannolikhet rätt substantiella belopp som det här handlar om när försäkringsbolagen säger upp det här på det sätt de gör nu. Det kan vi vara helt säkra på, faktiskt. Och att det här är designat från början för att användas som, för det är jävla knöligt att bära de här kontanterna eller flyga dem med militärflyg, det är nog mer besvär i det än vad man faktiskt tänker sig från början. Och det här kommer ju någonstans då i takt med att internet växer fram. Så, när plattformarna som man kan använda, de börjar etablera sig, då växer den här spelindustrin fram direkt. Och den är alltså planlagd från början, helt säkert är det på så vis. Och det är naturligtvis ännu mer anmärkningsvärt när svenska medier, Aftonbladet då till exempel, går ut med, och nu ska man tänka på också det här med språkvården, rakt, kort och enkel och så vidare. Nu börjar liksom, det börjar bli liksom tvärtom här nu. Det blir så fel så att det är avsett att skapa dissonans. Alltså det skär liksom. Så. Och chocksiffran. Nätjättens serverhall slukar el som ett halvt kärnkraftverk. Vänta nu här. Det måste vara som ett halvt kärnkraftverk producerar, måste det vara till att börja dagen med. Ja, och varför talar man om det när man ändå samtidigt har talat om att de betalar ju ingenting för elen. Ja, men då är det ju uppenbart så, om de inte betalar någonting för elen, de betalar självkostnadspris, medan produktionskostnaden, det är ungefär vad de betalar, men det blir elbrist i resten. Ja, då är det någonting som är ganska så säkert också ägnat att väcka tanken på, ja men vad är det för konstigt skit liksom, vadå, ska
om de kommer undan med självkostnadspris, alltså, det vill säga vad det kostar att göra elen, då undrar ju vän av ordning hur det kommer sig att de betalar så in i helvete lite och vi andra så mycket. Är de där energibolagen någon som betraktar, eller några som betraktar den svenska befolkningen som en jävla kassako, eller är det liksom, kan det vara så jävla illa att det till och med är konstruerat på det viset? Det är ju så liksom. Alltså man får inte gå på den där lätta och säga så här, de får det där gratis och vi andra får betala. Nej, det är liksom inte så. Då kunde de lika bra skita i att betala överhuvudtaget ju. Jag menar, om det är för syns skull, då ska man väl ändå göra synen trovärdig. Det är väl inte ett jävla skit trovärdigt om de betalar 2-3 öre och alla andra betalar en krona. Det blir väl inget trovärdigt. Det blir bara förargelseväckande. Givetvis är det meningen att man ska reagera på det här nu. När de kommer ut med den uppgiften så finns det ett syfte med det. Punkt slut. Och det har väl varit så att vi har väl kunnat köpa, eller befolkningen har väl köpt det till delar då. Men nu då, när det ska bli elransonering och råder elbrist och såna här grejer, och vi så att säga är tvungna att sätta miljön på spel i det här, då har ju så att säga utgångsläget för betraktelsen för opinionsbildningen, det har ju förskjutits någonstans då. Och därför så står vi där vi gör nu. De kommer med det här. Och ja, det är ju liksom, de här ligger i Sverige av en anledning också. Och det är samma gamla jävla anledning som vanligt. Och ingenting annat. När Magdalena föreslås till toppost inom IMF, då kan det vara både det ena och det andra. Faktiskt. Jag har sagt det förut. Och vi har sagt det förut. Att hon förefaller ju faktiskt snäll. Men det är mycket också som inte är på plats i den besticklådan. Så är det helt säkert. Och ja, vi ska inte ta upp hennes, så att säga, sociala situation i den delen, men vi kan väl säga så här i alla fall, att de säger då att det här ska inte påverka hennes arbete som finansminister, påstår man då i Aftonbladet i alla fall. Och det må väl vara så, men då har hon ju inte så hård arbetsbelastning om det här, för den här topposten kan, eller den kan inte vara så krävande kanske då, eller på det sättet. Men eftersom det är liksom den högsta rådgivande instansen till IMF, så får man ju samtidigt se det som ett så här försök att opinionsbildningsmässigt föreställa ett ökat inflytande för svenskt vidkommande i den här strukturen. Men det ökade inflytandet, och varför det blir godkänt överhuvudtaget av till exempel USA, det måste ju ha sin grund i någonting också. Och det är ju svårt att tänka sig att Donald Trump tycker att den djupa staten är en bra företeelse och att Sverige inte hör till den djupa staten. Det förefaller ännu mindre troligt att han tror. Så det är som sagt, det kan vara gå båda vägarna det där. Men det mer sannolika är ju naturligtvis att nu ska de så att säga se till att inte situationen i Sverige kukar ur totalt, alltså. Det ska inte bli något efter mig syndafloden här. Det är ingen som önskar det. Och dessutom är det med all sannolikhet så att det finns så mycket här som måste redas i med ganska hög aktsamhet, för att inte effekterna ska, eller spridningseffekterna ska bli väldigt stora. Så är det också. Och ja, när Max Ridner och Prim räddade regeringen i SvD, så försöker man ju dra till det här skiten med miljö och så vidare hit och dit. Och inte, det här med, har ingenting med Saudi att göra. Han är ägaren till Prim här. Han har ingenting med saken. Han är helt frikopplad från de här frågorna. Ja. Och då är han väl det då. I så fall. Då betyder inte hans, vad han säger, någonting i det här. Och i verkligheten är det ju så, det har aldrig gjort. Någonsin. Och nu är det undantagstillstånd i Saudiarabien, som sagt, som vi har sagt. Och ja, det gäller att rädda det som räddat kan här då, för de här intressena. Och politiken får försöka slå mynt av det där och låtsas att det här har något att göra med vad
folket tänker och tycker och röstar på i olika sammanhang. Det har liksom inte ett skit med det att göra. Och det har det aldrig haft. Och varför man inte kan, så att säga, köra ut det här Preemraff, det är därför att tillgången på olja kommer att minska dramatiskt för svenskt vidkommande. Av det enkla skälet att vi ska inte kunna handla olja så mycket och sen bara sitta och skära emellan. Precis som svenskar alltid har gjort genom historien. Skandinaviska befolkningarna är ett riktigt jävla cancertillstånd på resten av världen i så motto. Och EU försöker sprattla, de tillhör ju de här, en av de här institutionerna som ska falla, och säger då att Soros-lagen där i universitet, eller Soros-universitet-lagen, lagen mot det här i Ungern då, den är helt rättsvidrig. Och ja, vad ska man säga? Det är väl så att någonstans måste länderna bestämma sig här att vi måste antingen göra som Ryssland, så att säga, att rysk rätt över internationell rätt för att skydda Ryssland mot exploatering utifrån. Eller också får man, så att säga, satsa på en global konstruktion. Men nu kan man ju säga att där är ju inte, så att säga, jorden mogen riktigt för det ännu. Det finns lite för mycket korruption som är global, som måste bort först i så fall. Och sen måste det, så att säga, ner på nationell nivå och bli ordning där. Och sen kan man möjligtvis, så att säga, samarbetsmässigt komma överens om hur man institutionaliserar det här igen då på ett sätt som inte är korrumperat. Men det är ju, så att säga, det är ett par steg bort, alltså, så att säga. Man måste, så att säga, riva så mycket som behövs innan man kan börja bygga nytt igen. Och ja, det är väl en ganska komisk grej då, kan man säga, när det är, blir judisk rave. Det ortodoxa judar som hade party på gatorna och tyckte det här med att samlas på gatorna, det är ju rätt bra, rätt kul och sådär. Och de som kritiserar att de gör det då, för de tycker att det var inte mycket till religion om man inte kan be till Herren Gud liksom. Och ja, han är inte ens skyddaren mot. Och det är ju ingen som har blivit så sjuk hittills där de håller på sig. De tycker väl att de har fog för det de gör, kan tänka. Av någon anledning. Och man får ju akta sig för att, så att säga, människor måste akta sig för att kritisera de här religiösa då. Därför att då blir de naturligtvis stämplade som antisemiter. Och det vore ju inte bra, alltså. För det är ju någonting som alla fått lära sig är väldigt, väldigt dåligt. Och de här religiösa säger i alla fall att de här människorna som inte är religiösa judar, de är inga judar. Så att det är ju en religion det där. Och de har ju ingenting emot att, så att säga, vänta tusen år, eller ett par tusen år på att frälsaren ska uppenbara sig där och staten Israel ska bildas. Den här staten anser de är bildad på lite andra grunder som har mer med, ja, så att säga, kolonialväldets metodik att göra. Och handen på hjärtat så kan man väl säga så här då, som, ja, ganska inskränkt svensk då, i kanske inte jämfört med svenskar, men kanske utomlands i alla fall då, så kan man väl lätt tänka sig så här, hur många egentligen har upplevt ett problem med någon sån här religiös troende som kallar sig för jude? Det är väl inte särskilt många, för man har inte sett särskilt många, och än mindre upplevt några problem med dem på det sättet. Det finns inte bara liksom. Så man kan väl säga så här, vem som i någon mån har det högsta beroendet av odlandet av rasismen då och Hitlermyten och såna här grejer. Det blir ju liksom rätt så givet då att det blir ju den nyttetagaren som inte är, som är jude och inte religiös. För att, så att säga, upprätthålla grunden för sin egen indelning. Och jag vet att många har svårt att liksom ta till sig det där, och då säger de att det finns raser. Men nu är det ju så här att, att bevisa det här med raser utifrån genom och sådana här grejer, alltså en forensiskt grundad rasindelning, det är ju, det går ju liksom inte på det sättet. Det är fortplantningskompatibiliteten är ju det som, så här, verkar styrande. Alltså, när är fortlevnadsförmågan tillräcklig? Där går ju i så fall någon form av gräns mellan arter.
Det är ju liksom inte mer än så. Och ja, det fanns inga så här raser innan människan. Så syftet med raser, det är ju skapat av människor då också. Ja, om det är skapat av människor så är det skapat med ett syfte. Och vad är då det syftet? För någonting. Vad kan det möjligen vara? Syftet bakom att skapa Indien, vad kan det vara för någonting? Det är liksom inte jättesvårt. Inte alls. Och det här borde faktiskt människor klara av att förstå nu. Och det är faktiskt så att det gör människor. I en enormt snabbt växande omfattning. Och det är jättebra. Verkligen jättebra är det. Ingen snack. Och ja. Nobelpriset i fysik. Det delas ut. Och det handlar om svarta hål. Och det handlar om Einsteins relativitetsteori. Det är en speciell situation i år med Nobelpriset. Det är som vi tog upp från början här med den här norska fredspriskommitténs ordförande. Det går igen över hela linjen. Det här Nobelpriset i år är alltså någonting som handlar om teorier. Det är ingenting som så att säga kan befästas med faktiska instrument eller experiment så, eller instrument då, och få samma utfall hela tiden, det går inte. Och det är alltså någon form av löst teoretiserande. Om man ser på skrivningarna kring det här med Einsteins relativitetsteori, så finns det ju en del, så att säga, finns en hel del utrymme för filosofiska tolkningar på skrivningarna också. Det är alltså frågan om semantik i det här, vad orden egentligen har för värdeladdning i det som beskrivs. Och det gör ju att det går att tolka in allt eller inget efter eget tycke då lite grann. Det ska man väl också tänka på. Och ja, det är ju inte så lätt att motbevisa det där. Och när det gäller Nobelpriset så är det som sagt, det är litteratur, det är i ekonomi för all del då, det också som kom idag, i medicin, alltså eller kemi, så är ju det lite speciellt, men det ska vi komma tillbaka till då. Men de här litteratur och fred då och ekonomi, det är ju så att säga rena opinionsbildningspriser, det är ju ingenting annat i något som helst sammanhang alltså. Ja, behöver inte motivera varför fredspriset är, och behöver knappast litteratur är ju vad det är, och det är ord som styr tankar liksom. Så det behöver man inte heller prata så mycket om egentligen sådär. Ja, det är ekonomi vad det är då, utan att ta hänsyn till vad pengar är för någonting, då blir det ju inte mycket med det där heller då. Så det är ju som samma skit då. Och det är som jag sagt alltid då, att det, i den mån det har gått eller varit möjligt då att påverka de här mer naturvetenskapliga ämnenas prissättning eller pristagning tagare, så att säga, i ett, eller ur ett opinionsbildningsperspektiv, då är det naturligtvis, då har man gjort så alltså. Självklart är det på det viset. Och det kan ju leda samhällsutvecklingen i en önskad riktning, om man så att säga får ett anslag och det här kan bli väldigt bra. Men vi vet ju till exempel, det här var ju väldigt lyckat det här med allt som Al Gore framförde. Det blev ju en stor succé helt enkelt. Och ja, speciellt hans försäljning av utsläppsrätter. Det var ju bra för honom, det är ju inget snack. Men jag vet inte om det var så mycket bättre för miljön. Det tror jag inte faktiskt. Nej, och Luleås kommunalråd avgår med omedelbar verkan. Intressant faktiskt. Det finns serverhallar i Luleå. Det finns Facebook. Det är Facebooks största anläggning i Europa. Det är väl ingen liten anläggning, helt säkert. Och Europa är ju rätt stort på det viset, så möjligen så kanske den är störst i hela världen också, det vet vi inte. Men den drar ju enorma mängder ström naturligtvis. Den käkar effekter så det liknar ingenting. Det Luleås kommunalråd avgår, vi tänker serverhallar helt enkelt. Och sen får vi väl se om det så att säga kommer tillbaka
i någon mån. För det kan man väl säga så här att Luleå är inget litet tillhåll för Facebook. Och ser man bakåt i det här då, så etableringen av det här, det skedde ju först och främst genom Maud Olofsson och sedermera via Annie Lööf då. Och Maud Olofsson hamnade alltså i någon av Hillary Clintons kommittéer då. Och vad ska man säga, den här anläggningen i Luleå, den lär ska dra lika mycket ström som Västerås. Jättelite alltså. Och en av de här lirarna som var inne, eller var i Luleå tidigare, det är ju den här Nordström då. Och vad ska man säga om honom? Han var Stockholmsbyråkratisk och det räcker och blev över alltså. Och det är helt enkelt inte så där jättemycket att säga, mer än att det är Stockholmsbyråkrati som, ja, det är vad det är då. Och det här kommer vi tillbaka till. Det ska visa sig att det blir ännu lite dummare än vad vi trodde. Engelsmännen däremot är lite skoja som vanligt, och de tyckte då vi ville ha lite, så att säga, moralisk resning trots allt va. Och lite sen faller rak i ryggen som ett spjut liksom. Det här guldet då som är Venezuelas, det blir du är inte Guaido som får lägga rabarber på det, helt enkelt. Det blir faktiskt inte så. Och då kan man väl säga så här att kanske de visste det från början då. Om man säger så här, hur man ska få engelsmännen att, så att säga, tro på dem här. De tror i alla fall på sina rättegångar och sådär. Det gör de faktiskt. Och det engelska rättssystemet kanske inte är så pjåkigt som det svenska. Men man kan väl säga så här, om man från Boris Johnsons sida då. Det är han som ligger bakom och har ställt till det där med guldet då. Men det kan ju vara så här också att för att slippa dra det här i någon jävla process åt andra hållet då, så kan det ju vara lika bra att låta Bank of England behålla det här då. Och de politiska argumenten för att göra det som har gett dem, de är helt åt helvete. Och sen har man i alla fall rättsligt fastställt att det där är inte Bank of England som ska handha det där guldet. Eller ens, de har inte rätt av fingrarna på det ens. Det går att spela det baklänges också. Och det ska absolut inte uteslutas att Boris Johnson kan räkna ut det. För det kan han, helt säkert. Det är precis som Donald Trump säger, Boris knows how to play. Alltså det, han vet bara. Han vet hur man spelar. Ja, för att vinna då. Så det är helt självklart faktiskt egentligen. Och när Bill Gates ingår unikt avtal med svensk jätte då, AstraZeneca då. Ja, vad fan. Kom igen nu. Det är vad det är. Och ingenting annat. Och sen blir det då, som sagt, John Ratcliffe kom ut med det här, och han sa ju att det här var ingen rysk desinformation, och till och med Brennan visste om det här, annars skulle han inte ha informerat USAs president om det. Ja, det är ju helt givet faktiskt att det inte är rysk desinformation. Det skulle inte Brennan ta och tala om för Obama så och rapportera. Han ska ju sortera bort det. Presidenten har inte tid att sitta och lyssna på allting som inte är. Det är helt säkert. Han ska få den diskussion som är. Och fatta beslut utifrån det. Det gäller liksom att sortera bort i informationsflödet där. Och det är helt enkelt bara frågan om hur mycket visste Obama och varför gjorde han som han gjorde då? Och Brennan informerar om en påstådd plan av Hillary Clinton för att knyta dåvarande kandidat Donald Trump till Ryssland som ett sätt att distrahera allmänheten från hennes användning av en privat e-postserver för amerikanska valet 2016. Att Barack Obama krävde att han skulle hållas fullt informerad, och att detta finns dokumenterat säger bara vad det säger om Barack Obamas roll i det här spelet, om han inte är närmast helt saktfärdig, precis som vi sa tidigare. Det är bara vad det är i den delen, och det förefaller inte sannolikt helt enkelt att han är så korkad. Men man vet aldrig mycket prästa vart heller.
på det viset. Han hade väl en något osnygg ungdom i alla fall då, med knark och så här. Och när Facebook gör en sån här riktig, helt säkert väcka mycket uppmärksamhet, få folk att söka på nätet vad det här är för någonting, genom att ta bort alla konton på Instagram och Facebook som var kopplade till QAnon då, eller Q. Då får man tänka till alltså. Det verkar väl riktigt dumt. Det kan man väl säga så här, det är väl en rörelse som är så stor att den får utrymme i hormedierna. Och nu blir det ju liksom jättemånga som får reda på vad det är för någonting. Den där opinionsbildningsstrategin, den var inte så jävla smart helt enkelt. Det var den inte, helt säkert. Ja, och Estonia rullar vidare, höll jag på att säga, men de ligger, men ett hål i sidan säger det, vad det säger helt enkelt. Och man kan väl säga så här att, och vi har tagit upp den Johan Hirschfeldt tidigare då, för det är ju liksom en jurist och, vad ska vi säga så här, det är nog någon som har gjort rätt så mycket dåliga saker för svenska samhället, kommer det visa sig ur ett historiskt perspektiv. Det kan vi ju faktiskt vara helt säkra på. Och regeringen gav då en särskild utredare uppdrag att klargöra förekomsten av militärmateriel ombord på fartyget, och utredaren, hovrättspresidenten Johan Hirschfeldt, konstaterar själv att regeringens nu föreliggande uppdrag är tydligt avgränsat till Försvarsmakten och Försvarsmaterielverk. Ja, så var det ju. Och där kan man ju så att säga direkt fatta vad det här är för någonting. Och svaret blev att det förekommer vid två tillfällen före förlisningen. Och någon annan, exempelvis en privat aktör eller utländsk underrättelsetjänst, använde Estonia för samma ändamål under haverinat. Det besvarades inte, inga frågor om det alltså. Nej. Då var det ju som det var. Och i den meningen säger man precis allting som behöver sägas i det här. Det finns då dokumenterat att det var från Ericsson och hyrbilar. Så det är bra med den saken. Ja, sen är det inte mycket mer att säga i den delen. Det, som sagt, det kommer komma ut mycket saker ur det där hålet. Och ja, Tulsi Gabbard är ju på tapeten här nu då. Och tillsammans med Matt Gaetz så tycker man då att man ska benåda Edward Snowden. Och Edward Snowden är ju så att säga en plantering ifrån Admiral Rogers innan han blir chef för NSA, för att sprida ut en massa information som måste ut men som inte kunde komma ut utan att det var en kriminell handling. Det var ju så självklart att de här underrättelsetjänsterna börjar växa, då börjar de så här arbeta för att få till en lagstiftning som gör att läcker inifrån som kan skada den här korrumperade strukturen, de blir olagliga, självklart. Men de är inte dumma, de är massor med jurister som bara jobbar med det. Och ja, och så vidare. Och man säger då från Matt Gaetz och Tulsi Gabbards sida att man borde benåda Edward Snowden givetvis. Och det kommer naturligtvis att ske. Det förefaller helt orimligt, allt annat faktiskt. Och någonstans så är väl det framme vid vad som kommer hända med Julian Assange också. Det kommer att lösa upp sig på bästa sätt, och det kommer vara extremt dåligt sätt för den djupa staten. Helt säkert. Och demokraterna kommer alltså inte lägga så mycket mer energi på annat än för syns skull att vinna det här, mer än att då dra det här rättsligt i efterhand. Det är den, så att säga, strid som vi kan förvänta oss att vi kommer få se, och då kommer vi få se mer tuggande, och de kommer ju naturligtvis också kunna skjuta upp det här för att kunna bibehålla strukturen så länge som möjligt i andra länder som är beroende av den amerikanska underrättelsetjänstens väl och ve eller varande, kan vi säga så här. Men det kommer samtidigt äta upp den djupa staten inifrån, för samtidigt kommer alltså underrättelsetjänsterna att exponeras och rättsliga processer kommer påbörjas mot de individer som har varit inblandade i det här. Också helt säkert. Och när SEC
ålägger ansvar på individer för juridiska personers förehavanden, då är det ju som det är alltså. Det kommer malas ner, den djupa staten, ordentligt, punkt, slut. Och det är bara frågan om ett rögg i huvudet den svenska befolkningen ska vara. Ju snabbare folk begriper det, så snabbare kommer vi få till en förändring. Och ja, stor demonstration i USA där de ortodoxa dansar. Här i Sverige har tydligen då man från judiska rådets sida, om jag inte missförstod det helt, började då tala som vanligt om att antisemitismen breder ut sig och så vidare. Och hur då judiska rådet föreslår för att då internetjättarna, så ja, de ska se till att man inte får säga något ont om judarna och sådär. Och som sagt, det är väl ingen som har sagt något ont om de här religiösa lirarna. De får hålla på med vad de vill. Det är väl liksom sällan de som är i märket för någon egentligen. Naturligtvis de här avarterna av det där, men det kan vi också livligt föreställa. Alltså, vem är det som odlar myten om de här grejerna? Nu, vad vet man någon egentligen om det? Det är ju inte exakt så att det... Nej. Det där är mycket, mycket märklig historia. Helt enkelt. Vi kommer att få se det här, om inte minst här då. Och det här har ju funnits hur länge som helst, och många har naturligtvis använt de här kulisserna faktiskt för egen nytta skull. Så är det. Och det får man acceptera att det är så. Och sen får man ta det därifrån helt enkelt. Och ja, det är väl lite sådär halvtråkigt då för AIPAC då, för det återkommer när den här kulissen med Israel, den kommer att rasa. Helt bombis, och den kommer rasa inifrån också, helt bombis. Och AIPAC har naturligtvis börjat gnälla på Iran då för att försöka påverka valet. Den amerikanska befolkningen har svängt rätt dramatiskt och börjar vara hånfulla och undrar vilka det är som påverkar valet och vad AIPAC står för egentligen sådär. Och ja, det är väl liksom det är helt enkelt, och det kommer att gå den vägen det ska naturligtvis. Ja, det är väl bara att konstatera att här är det trögt i Sverige. Och drar oss mot avslutningen, och vi konstaterar att Svenska Dagbladet är liksom proppfullt med en vandrande virusbomb, kasta masken. Trump har inte råd med en sur börs inför valet. Biden, Trump lämnar amerikanerna i sticket. Ja, och man går väl all in i det här då, och frågan är om man verkligen är så där dum i huvudet eller om man skjuter sig själv i sank med flit. Det finns lite olika perspektiv på vad det här kan vara, och för att göra ont i skada då kan man säga så här att Donald Trump, han deklassificerar alla dokumentation då och kring den här största amerikanska skandalen i historien politiskt. Och ja, det gäller även då Hillary Clintons e-mail-skandal, och utan några så att säga redigeringar. Och det blev det ju inte så där jävla mycket roligare för. Sidney Powell säger att nej, det kommer inte dröja till efter valet, det kommer nu innan valet, och svenskarna mår toppen, så de pratar hellre med en robot än chefen om sin mentala hälsa. På tal om var någonstans svenskarna befinner, eller svenska befolkningen befinner sig i det här. Det ska man kanske tänka på det här. Det är viktigt det här med ledare, och chefen är ju ingen ledare, han är ju chef. Det är ju två olika saker det där liksom. Man leder genom upplysning och får med sig människor därför att de tycker att det verkar vara ett mer vettigt argument eller en mer vettig grund att utgå ifrån. Det är bara så. Det är inte med annat. Det är liksom ingen befattning att vara ledare på det sättet. Det är någonting man gör genom någonting man är. Det är inget annat. Ja, och det blir lite tråkigt nu att konstatera alltså att folk är alltså så rädda för att sätta ord på sina tankar och göra bort sig och skämma ut sig att de hellre pratar med en robot. Det är väl kanske sådär då. Och
Det här med underrättelsetjänsterna är som sagt vad det är, och det är svårt att tro att inte Christopher Wray och Gina Haspel har varit medvetna om vad fan som händer hela tiden. Faktiskt. Det är inte så att inte Donald Trump vet att han måste reformera hela jävla CIA och FBI och alla underrättelsetjänster, det vet han ju. Såklart. Och det i sin tur för väl med sig då att det måste finnas en allmän opinion för att göra minst så mycket reformer. Och då är det väl bra att några sitter och så att säga skjuter över målet hela tiden, så att säga beter sig illa. Så att allmänhetens förtroende för de här organisationerna minskar helt enkelt. Och som sagt, man kan inte ha så här stora kolosser, de blir korrumperade på en gång i princip. Och människor är egennyttiga, och det är svårt att hålla koll på människor som gömmer sig bakom sekretess. Det ligger liksom i sakens egen natur att det blir på det viset. Och ja, när Donald Trump deklassificerar de här dokumenten så skriker Aftonbladet ingenting, och det gör ingen annan heller, svenska medier. Det är ingen som säger någonting om den saken. Det är kanske tydligen inte så viktigt. Dora, det som är den största politiska skandalen på jorden under de senaste 100 åren eller sådär kanske. Och när P.G. Gyllenhammar, som är en gammal sån här stay behind Tulehus-profil, ja, fast på P.G.s tid så var det på 80-talet sådär, då var ju tanken mer att då skulle den här stay behind-grejen då flyttas till London då med P.G. som chef då ett tag. Och ja, alltså P.G. Gyllenhammar, det är vad det är då liksom. Och vi kan inte tänka oss att bo i ett land som han leder, i Donald Trump han pratar om oss. Han är en bandit och skurk. Han är självupptagen, farlig, impulsiv, illa utbildad och oinformerad på ett sätt som får varningsklockorna att ringa. Han ljuger ostraffat och blandar ihop tidigare lögner med nya. Ja, vad ska man säga? Det är ju PG liksom. Ja. Och sen kommer då Nobelpriset i kemi till en hedersdoktor vid Umeå universitet. Och det kan man säga så här, det här är lite kul. Därför att i Umeå ligger också försvarets enhet för kemisk och biologisk krigföring som håller på med sånt. Och det är ju praktiskt om man håller på med forskning på virus och såna här grejer. Och har den i närheten helt enkelt. Det är ju jätteviktigt nästan skulle man kunna säga. Och det här Nobelpriset är alltså en fråga om ett Nobelpris för att man lyckas med genmanipulation. Och genmanipulation, det är ju inte bara när det gäller GMO, så det gäller även för virus då. Och nu hade de ju otur där här förleden då på den här enheten för skydd mot kemiska och biologiska vapen där. Hade de lite otur. De har ju haft en väldigt utbredd corona där alltså. Det är väl förmodligen för att de har övat med tester och såna här grejer där. Och då måste det finnas corona inblandat här då på något sätt. Och man får använda fantasin här nu lite, för det här är ju faktiskt riktigt tjusigt. Måste säga, mycket tillfälligheter. Mycket, mycket, mycket tillfälligheter och omständigheter. Som ser ut som ett mönster. Och det i sin tur gör ju att det ser ut att finnas en bakomliggande tanke. Så är det också. Och ja, Ericsson tecknar 4G-avtal i Kenya. Ericsson kommer att styckas upp. Det fattar Kenya också. De kliver in sent för att inte behöva betala så mycket. Men de har väl betalat mycket genom tiderna, så jag antar att det är väl acceptabelt då i den meningen. Och Donald Trump, han är så att säga förargad nu för det här har kommit upp i dagen. Vladimir Putin, som är då den som styr Donald Trump enligt demokrater och kanske inte svenska medier så mycket, så de är varsin diktator på varsitt håll där, tror jag mera att så att säga narrativet går. Men Vladimir Putin säger så här: sett från Moskvas sida har en av de märkliga sakerna med Trump-ordförandeskapet varit det sätt på vilket hans politiska och mediala fiender konsekvent har försökt beskriva honom som Putins marionett eller Kremlagent i inhemsk amerikansk diskurs. Men
Detta uppgraderar bara Rysslands status genom att göra, att det förefaller mycket kraftfullare än vad det egentligen är. Och det är faktiskt en poäng där. Och redan där måste liksom folk nu börja tänka sig, hur fan, det stämmer ju inte. Det är ju helt idiotiskt alltså. Har de inga människor som tänker innan de öppnar käften? Det måste ju finnas någon som kan säga till. De skriver, läser från teleprompter hela tiden allihopa. Någon måste ju kunna skriva en rätt text någon gång, va? Och ja, idag så finns det då, eller är det så att det kommer en liten kommuniké helt enkelt från ett gäng underrättelsetjänster, kommer nu här när som helst, och den kommer att tala om någonting från underrättelsetjänsterna. De har någonting på hjärtat. Underrättelsetjänster, förutom den svenska naturligtvis, håller inte ja, de håller inte pressträffar för att skapa opinion på det sättet i normalfallet. Man ska helst inte veta vem som är underrättelsetjänstchef ens, sådär. Men numera har det blivit någon sån här allmän jävla PR-jippobyrå, va? Så det säger väl någonstans vad vi, någonting om vad vi är också då. Och bara för att göra det ännu bättre då, så Klarna donerar pengar till stöd för protestvågen i USA. Va? Ja, där är vi då. Nu. Och de här underrättelsetjänstmänniskorna kommer att komma med någonting som inte alla visste innan. Det är helt säkert. Det är därför de har presskonferens. Vi får framföra vårt allra varmaste tack för att ni har orkat lyssna och att ni följer YouTube-kanal och Facebook-sidor, att ni delar och uppmanar era bekanta att söka vänskap med oss på Facebook. Vi har plats för några tusen till fortfarande, och så ökar vi spridningshastigheten ytterligare. Be era vänner och bekanta prenumerera på YouTube-kanalen, så får vi upp farten ännu mer. Det går snabbare än någonsin, och det är ja, bästa liksom. Och som sagt, vi är djupt tacksamma för alla bidrag och gåvor på Swish och Patreon. Och följ karlnorberg.se, så återkommer vi när det väl beger sig, och ja, vi klarar oss till på fredag helt enkelt. Okej, trevlig helg. Nej, trevlig kväll då. Okej.